här på läget har vi haft den här helgen 32 stycken ungdomsspelare här från allihopa förutom en faktiskt från Halmstad Dömsförbund då. Så 31 spelare från Halmstad och en från Varberg som också har varit med. Vi började igår morse, tidigt igår morse. Och läget slutar här nu snart vid 4 och sånt. Så att vi har varit igång i ungefär 2 hela dagar. Och det har fungerat jättebra. Hej grabbar! Hej! Hur har det gått här under dagarna 2? Bra. Ja, vad var det roligast? Någon speciell grej ni har gjort som var roligt? Match. Vad tyckte du med OS-badminton igår? Var det häftigt? Ja. Ja. Vem var bäst? Kinesen. Varför då? Han var bättre. Hej igen, Emma. Hej. Vad är det ni har gjort här under de här 2 dagarna? Ja, vi startade upp då i lördagsmorse med ganska mycket lek och lära känna övningar så här, för att det är det som är syftet med det här läget, att vi ska lära känna varandra på mellan åldrarna. Så det ägnade ganska stor del av förmiddagen åt. Sen så körde vi ganska mycket framplan, lyft, fotarbete och sen idag har vi kört mer bakplan. Både smash och drop och diagonalt och allt möjligt. Och sen så nu kör vi lite dubbel här bakom. Hej tjejer! Hej! Har det varit kul? Ja. Vad har varit roligast? Alltså det var... Ja. Det var ju kul att gå. Annars var det kul. Vilket moment har varit roligast då? På de här 2 dagarna? När